Under fliken mer så har vi ytterligare funktioner givetvis. Här kan vi lägga in sidinställningar. Här kan vi se vad som ska visas och liknande. Vi kan här titta på sidmallar. Det var det som skötte om det skulle vara en vanlig webbsida, en nyhetssida och liknande. Vi kan spara, göra om saker och ting och spara det som en sidmall. Vi kan förinställa någonting alltså. Eller ändra i sidmallar. Vi kan också, om vi vill, gå in och redigera layouten på webbsidan. Och då kan jag gå in här och skriva i olika fält. Jag kan bestämma här navigeringen, hur jag vill ändra den. Och om jag går in på hantera webbplats så kan jag skriva upp en del grunddata, metadata typ vad det webbplatsen handlar om och liknande saker. Jag kan kopiera hela webbplatsen. Jag har byggt en webbplats, kanske till en kurs där jag vill exponera. Och sen tar jag kopior på den och sen bygger jag om kopior så jag har en första utgåva som en mall. Jag kan också publicera den som en mall. Här kan jag också gå in och titta på layouten. Jag valde en layout från början. Jag kan ställa bredde på saker och ting. Jag kan ändra tema om jag vill mitt i alltihopa. Och då kan jag här gå in och förhandsgranska också. Hur kommer webbsidan se ut med det här temat? Och vill jag ha det här temat så trycker jag på spara. Färger, teckensnitt, allting går att ändra. Behöver jag flytta om webbsidor i min struktur så är det också väldigt enkelt att göra. Jag går in på mer, hantera webbplats och sidor. Och här kan jag, om jag vill då, flytta runt saker i min struktur. Jag har inte så mycket att flytta, men annars är det bara som sagt, flytta och dra. En annan viktig sak att titta på här är det här med delning och behörigheter. När ni skapar sidan så ser vi att den delas inte. Det är grundförutsättningen för den. När ni skapar webbsidan alltså, så är de helt privata. Nu går vi upp här på dela. Så är det som med många andra saker i Google. Vi kan dela ut det. Här kan jag lägga till personer om vi har flera som redigerar en och samma sida. Och ska jag publicera min sida så kan jag göra det här. Jag kan göra den offentlig så att alla kan få tillgång till det. Jag kan hålla den här inom vår förvaltning. Alltså alla som är inom Falkenbergs skola kan nå den. Och då är den sökbar. Då kan de söka den här sidan. Vi kan också begränsa det ännu mer att bara de som är inom Falkenbergs skola och har länken kan nå det. Det innebär alltså att du kan lägga länken på exempelvis en Google-grupp eller lägga ditt mail. Men alla inom vår organisation kan komma åt den om de har loggat in. Nu ska jag göra så att alla inom Falkenbergs kommun, inom barn och utbildning här, kan nå den. Och vad vill jag då de ska göra? För inte bara nog att jag bestämmer att de ska kunna nå den. Ska de få visa den, eller ska de kunna få se den? Eller ska de kunna få gå in och redigera? Ja, det är nog inte så lyckat om alla kan gå in och redigera i min sida, så jag nöjer mig med att de får visa den. Men väljer ni redigera så kommer det alltså innebära att ni kan ha en sida som många jobbar på. Men det är kanske lite för stor grupp det här. Så visa är ganska lämpligt i detta fallet. Och jag sparar sen inställningarna. Jag har en länk till min webbplats.
Och den kan ju givetvis då, som sagt, dela med mig av. Och går jag tillbaka till min grundsida i Sites. Så ser jag att jag delar med alla på utbildning. Falkenberg.se. Ja, det här var en väldigt kort introduktion till Google Sites. Ett mycket stort verktyg med många, många funktioner. Och det här var bara ett litet skrap på ytan, men tillräckligt för att komma igång och börja jobba med det. Och jag kommer återkomma till Google Sites i framtida filmer. Så tills dess, lycka till med webbsidesnickrandet.